Då kör vi Moderaternas hisspitch. Det bästa med oss är att vi får saker och ting gjorda i Sverige och i Bryssel. Vi har fått ordning på invandringen efter tuffa förhandlingar med andra EU-länder. Vi har sett till så att det blir mer kärnkraft och mindre smutsig kol. Vi har också sett till så att vi tydligare nu ska bekämpa mäns våld mot kvinnor. Nu är vi framme redan, men ni får faktiskt vänta lite. Jag är ledsen, ni måste åka med lite till. Vi behöver säkra Europas gränser så vi kan göra Sverige tryggt igen. Vi behöver införa en europeisk specialpolis så vi kan bekämpa de kriminella gängen. Och vi måste grundlagsskydda aborträtten så att den gäller i hela Europa. Och stödet till Ukraina. Vi ska stödja Ukraina oavsett vad som krävs. Europa är värt att försvaras. Yes, jag hann!